faktiskt nära jordens yttersta gräns. Och om någon av er känner att Gud har berört er på ett särskilt sätt, så får ni gärna skicka ett e-mail. Det finns e-mailadress på hemsidan jesusmanifestationen.se. Så kanske vi kan dela en del erfarenheter med varandra. Vi befinner oss alltså i huvudstaden i Sverige. Där vi en bit ifrån oss har ett stadshus. Och på taket där så är det 3 gyllene kronor uppsatta. Fadern, Sonen och Anden. Han som var den första mannen på månen, då sa han: Man walking on the moon. Att människan går på månen is a small thing, är en liten sak, compared to God walking on earth, jämfört med att Gud går på jorden. Blås i horn på Sion. Var bor Jesus idag? Han tronar i härlighet i höjden, men han bor också i våra hjärtan. Och jag tror att när Jesus är här idag, så önskar han att få uppenbara sin kärlek, sin visdom, sin mångfald. Och han önskar att få utgjuta sitt hjärtas kärlek mitt ibland oss. Gud älskar mångfald. Men ibland har olikheterna bidragit till att vi har skilt från varandra. Att det blir sår och smärtor. Men idag tror vi att den försoningens ljuvliga olja ska flöda över hela den här platsen. Och att Herren ska få läka, upprätta. Han ska få rusta till tjänst. Och beröra våra hjärtan väldigt, väldigt djupt. Herren är här. Och vi är så glada att du är här. Vi gläder oss över att du är här. För utan dig hade det här aldrig kunnat åstadkommas. Och därför kommer jag Hans nu att läsa upp alla landskap. Och när vi läser upp ditt landskap så får du ropa: Här är jag! Eller tro! Eller åh! Synden för att leva i Guds barns frihet. Ja! Tar ni avstånd från det ondas lockelse så att synden inte kan behärska er? Ja! Tar ni avstånd från alla ondskans andemakter? Ja! Tror ni på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare? Ja!